Og beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways og i samstarve vi Førja ungdomsra og Froskaparseter Førja. God dag og velkommen til ungdomssendingsna og beinleis. Sendingen som vitjer hva ung og lesande takas vi. Bei seriøs og oseriøs. Vi pratar kvarja viko vi lesande som har akkurat hatt skilja seg fra fjöltene. Ungmannafellene tjekast og kommande vikskifte vil romrødt. Velkommen! Profilen hesfer ver en unge maver som kallast Heini Høgnason, som med landa hører utanland og kappast og en rocknekapping. Tjadji det kommer snikka seg om hver strostrekka skal løyvast ut i handlaner. Og i setan tog man omfæra det her vi kjem fra nøkron som her vi dramaversteg å gjøre. Men når vi fer igång så får vi da spela et lam, der vi Quatron vi Hey Love. Hey love, what's going on in here? You're ruthless like a stone. Hey love, why you never seem to care? It's to you I belong. Trying my best not to make this an insult by blaming you I despair. But hey love, what's going on in here? You brutalize my soul. Promise the best is yet to come. Well, please tell me the truth. When will the two of us be one? Oh, please tell me the truth. So I can prove that I'm the one. I'll prove that I'm the one. I'll prove that I'm the one. I'll prove. Oh, please tell me the truth. So I can prove that I'm the one. Hey love, I've been a sad affair and restless for your charm. Hey love, do you really think it's fair? This search has been so long. Crying for reasons and try to believe that I'm too young to fall in love. But hey love, what's going on in here? You brutalize my soul. Promise the best is yet to come. Oh, please tell me the truth. When will the two of us be one? Oh, please tell me the truth. So I can prove that I'm the one. I'll prove that I'm the one. I'll prove that I'm the one. I'll prove. Oh, please tell me the truth. So I can prove that I'm the one. But if you really want my love, you got to show me. Don't leave me waiting in the dark for you. Promise the best is yet to come. Oh, please tell me the truth. When will the two of us be one? Oh, please tell me the truth. Oh, so I can prove that I'm the one. I'll prove that I'm the one. I'll prove that I'm the one. I'll prove. Oh, please tell me the truth. So I can prove that I'm the one. Hadde var leie Hey Love til Quadron. Vi da nå finner jeg en herre inn her i raserommet, og til Heini Høgnason. Velkommen, Heini. Hallo, boy. Hvem er det? Hej. Du kan bare be vi at introdusere til Johan. Ja, jeg heter Heini Høgnason. Jeg er jo student av Ørnare. Jeg er 18 år gammel. Stadfrøylig del, 20 student. Jeg har nu nöljan över ju kappast i några stadfri kampgång i Danmark och i Förjon. Och ja. Ja, det är en eller akkurat jag vet att det inne. Hur kappas man i stadfri? Ja, alltså ter kappingarna är faktiskt inte imuskar.
de danska kappingarna är i grunden en uttalelsesprocess till allt jag stöds för olympiaderna. Och det här gänga så fyra sig, alltså sommarskappingar gänga fyra sig av skolan då, alltså i inom skolan och i danska kongarregionen för jag inkludera och så är det folkskolan för det folkskolan som är så välbegåvade. Det var två runder av skolan här som det ena vi administrerar av skolan och är den lättare runt han och den sätter runt han hon är så rätta av timon danska fyrskibarn. Hvis du är i mitten till om det 20-30 bästa och i är runt i det som heter Game World Cup så kommer du vidare till ett vinnarseminar i Danmark här som du så färre sin träning och är så formella researchfröje och så är det väldigt uttigen vidare till vidare kappningar. Ja, men så tar det stöd för så GT är väl sagt att de skulle räkna vid tölen och kan du ganska komma med en döme om vad det är de skulle räkna. Det är nog inte 2+2. Nej, alltså det är inte så mycket töl inblandat i de här uppgåvorna faktiskt. Det är för det mesta så är det logiker och prägg utför ska tänka. Alltså det är inte uppgavräkning och på samma hått som man kanske ska färdig skolan. Det är mer att jag då fär akkurst omkring och uttryck sett vi där att hetta är likveta och så ska allt präggvanten att hetta gälder för som ting aldrig gälder eller gälder alltid. Och härifrån kommer så du ska omskriva och argumentera för det att det är rätt. Så det är inte så bara till att sätta formler som du känner in och det är inte den kedliga folkskolerockningen som man ganska vänner vid. Det är sin rögligare inte. Ja, men heter det ju helt inte man så lär man nog helt inte det i folkskolan. Nej, heter jo det ganska baserat mer på folkskolan än det på min stöd alltså. Jag vill säga att jag luggar mycket kvar i skolan gånger handskola, teknisk skola då, studentskola så då akkurat luggar gå fyrtsätt för att veta en sån kapping tog jag att hon bidger och på alltså allmänna rockna vid som man kvar och en logisk ansans. Alltså där finns det danska runt när det så det. Okej. Att han har så första gången formella träning och i mer invecklade stödfröje som isen kan lösas bara vid logik men praktiskt är som förmanna sin dröm målrätta träning. All right. Och släppa de som brukar rockmaskiner till så det? Nej, så är unga rockmaskiner men för jag var helt ärlig så GD rockmaskiner är också näkt att här är alltså du kan rockna ganska synt ut men dansa grund till att rockna när gå till för jag såg om du finner också minster ute så du kan argumentera också ut från det. Så här är unga rockmaskiner men det är nog helt så välkomna alla. Nej. 4 gånger är skrivlet eller målslet alltså. Jag tar 4 gånger skrivlet. Det är en rund vi den första rundan hon så skulle lyckas med hon är 20 spårningar här som bara ska rasa jag någon på och någon timme. Men hinna kappningen är så 5 uppgifter och jag more kappingarna. Här var det 5 uppgifter ut i we are gångar runden som inte är en officiell kapping men så en intern kapping i Danmark. Och 4 uppgifter i den nordiska stödtrycka som var det som jag var vid till. Och här täckas plats i 4 timmar. 4 timmar gör att alla uppgifterna i. Så det här är det inte långt än den uppgiften som man ganska vän med just nu. Och letar du då så bara in eller ska du försvara det målset att nå? Nej, man letar bara in. Så hvis du inte klarar argumentera någon väl texten så too bad. Och kvar hoppar du av sig då? Nordiska kappingarna? Ja, jag kom till den nordiska kappingarna. Hon var helt nu i London där som det som kappas ifrån. Jag var så i Danmark, det här är ifrån. Men fyrskibarn var det var så norra. Så det var sent här över och rätta er. Jag klarar mig väl, de visste ju runt någon. Jag var more kappingarna, men nej, den nordiska kappingarna gick inte lika väl, det gör det inte. Var det månad värre? Ja, det var väl värre. Här uppgavnar är mer av tog kaliberna som man kan säga i stöd för olympiaderna. Som är en sin större kapping. Men till så är det nordiska kappingen så kommer så 20 folk från kunna landa vi. Medan 6 folk av er som skulle uttagas till det stora olympiaden. Jag har också som du valde att göra sortier så stöd för sig alltid vara näka som tar och domt eller väl. Alltså jag vill alltid vara gåer till stöd för det här vi. Men jag har inte haft några ordentligt intresse för det. Det kom nog inte för natten att jag var livet i Nuttjenatlottje så får jag arbeta fotboll i för ett fälla i färgen som är decision tree. Jag arbetar så inte jag är inte några jobb stöd för det här. Jag arbetar som en sån förridare som bara fick inte att hända behind the scenes. Men här som arbetar här, vi märker här var så alla utbildade stödföreningar och härifrån kommer intressan och får så vad gör det för student. Ja.
Och det var en självfylgja att du valde stöd för det. Ja, det var det. Alltså, den något var sån liparsten i alltid något som jag har med Mara 4 igen. Det måste libars. Och så är stöd för nog helt inte några trouble så det är i skolan. Nej. Så den ska stöd för inte så trouble men tifont. Jag vet inte lägga vi 4 till kappingar då. Ja. Annan sort. Det är markant värre och Mario utförande. Jag tycker det är flera som kanske flashen chat där som kanske kan irritera sig när du är så lätt vet du. Ja, alltså nu är det faktiskt så att ju i turbostat för flashen och i Svenska som är en blocker för de som vill ha stödfröje vi vi är inte bara det var inte bara hur jag kan där. Det är så att vällåna som vi där touch 12 i flashen. Okej. Men jo det är så det är ganska faktiskt som är skötla för så att det ändå vis. Men jag känns släkt till att det var en sån fag. Och det är som välfag och hur du inte stöd för synar som vanligt kraftfag. Nej, alltså den största månaden tog jag i grund till bara att du förpliktade långt från första att du ska ta stödfri A. Här som det vanliga kraft är stödfri B vid 2 år. Okej. Så hvis du är säker på att du ska ha stödfri och du är säker på att du är alltså hvis du då är rymliga väl så lär du mig det här så det är naturligt väl för det som är AHI och då. Men så tar du så elever student kallat det där? Ja, det är just inte helt säker på att det är akkurat stödfri om det är aktuar eller ekonomi vi har sindra folks på stödfröje eller bara rein stödfri, det vet jag så inte. Ganska kort ingenjör relaterat men är nog så säker på att ifall brukar långre tog ju upptäckningen bara en bachelorgrad till att det är ta tablet och bli ordentligt. Ja, vi har snävt oss över så är det nog helt sjöla trubbelt. Nej. Det hoppas jag väl. Ja, du gör några tankar om kvärd att läsa? Min planer som nu är peka på KU. Köpenhamns universitet tror jag att danska SOR nere så visst att dejligare få. Det ska inte lycka till den höstmotivationen. Ja. Men hur är det så vi ska kanske att då låta gasten nästa år? Ja, helt säkert. Att man låter nästa år och vanande klarar mig bättre än det gör det år. Den norska så tror jag är alltså för till i år men if I dubbelsnäcka träning alltså från Taimon och sen det mer initiativ från mina sjöar så hoppas jag på att man klarar mig bättre och det är ju helt otroligt så klarar vi till så för olympiaden och det är väl så då är det långt börja vara fyraregade. Ja. Hur görs det där? Brukar du så fler timmar om veckan långt eller? Ja, jag läser alltså texter så att det här är jävla gott dokument jag om danska fyrskibarn. Kirsten Rosen skulle skriva en otroliga mångd av fyrräkningar material och så är det tillhörande uppgifter. Det är något av den viktigaste parten. Tror jag att kappningarna går ut på lösuppgifter och så blir det lösuppgifter så måste vara lösuppgifter. Och stöd för olympiaden alltså vad är det? Ja, så det är den största, det är den äldsta stödkappningen. Hon börjar som en sorts kapping i mitten där sovjetiska stater men för så är det levererat alltså världens omfattande ting som är alltså till kappingen för min omstöd för jag hövs aldrig man ska gå min skola för vill det. Men det är så en kapping i 2 dagar vi tjej uppgåvan. Nej, 6 uppgåvan varsågod. Och hon är alltså till den värsta kappingen att han nödlån. Det är inte flås like man vi här till och få inte rätt. men så ska du nästan klara det nästa år, ja? Tror jag att man ska vara min omskola närmare. Ja, alltså vi ska klara nästa år så är no go. Ja, så känns det färdigt. Yes. När det är camping kan man så kan färra till visst det. Jag ser omkring kappingar, norrländska kappingar med en universitetsstödfröje, men det är så att universitetsstödfröje och det är väl värre. Ja. Men det kan ta det ganska mer en hobby till Dyson det men det tar det bara en extension till vanliga som man ger med nu är det också helt ärligt. Ja, men är det så en av timon som tar du tjej du sätter det rockna istället för att hitta en film eller också liksom. Alltså det är hyggligt men det är alltså det sitter bara. Jag så det mer som för att levänjing. Alltså visst du. Jag glömde säga falsa nöjdrott. Ta sig med det vänja så det mer att nu är vänningar tog och jag ska lägga resten i bättre form till nästa år. Är det så du avsätter tog till vänja eller är det bara tar du så tog till det? Jag har inte några schema i vänja så disciplinerar vi det väl. Men jo, ta här vi äga till det och det här vi näkväl nu. Det är så för och sommarferien jammer så sätter de ner då och löser några uppgifter och läser några texter där. Fast du är några hjälp från någon för en gång? Nej. Det är ju inte. Här är det ankar som har vi
Boje Lennevik, den Mario hade jag var bara skön jag bara sen listan och han var den enaste som var det runt vi tog så tröjorna så jag vi omgång som ordentligt som lärare. Nej. Men är det några andra som du känner som kanske kunde husa sig vi? Eller har vi ämnet eller vi? Alltså här flyr ut i Loschen som är i Svenska som har runt sig i första runde och i är runde. I förrjun. Ja, i förrjun. Ja, nämligen. Så jag hade inte här var inte så mycket bättre. Jag kommer vi hade jag som det några lovande första grejer och i Svenska någon som har goda chanser kommer vi i nästa år och det hoppas jag vi får en starkare förska representation till de ska servera kappingarna. Det är väl nog skeg. Men jag vet inte vant inte att det var det som först upp för. Nu damer var gott nog väldigt välstött för men akkurat så där vi att jag vet inte vad att säga omskruva och präckva och så till. Det var långt jag synte invikla och förnäck tull och förnäck buckstar. Så nägg buckstar det känner jag alltså till. Ja. Men fick du några fick det en placering till det var alltså fick det några nummer kan det ända? Ja, ända jag någon Dalton 3 plus och i Gökmore Kapinchna. I Danmark? Eller förrjun? Ja, i Danmark. Okej. Ja. Så det var 20 till norska Kapinchna jag det helt galt jag var dalt nast sist plus så det var okej. Men det är alltså flott att gå så långt och sälja vi en 3 plus här en Dalton 3 plus i Danmark. Ja. Men du är alltid att ta in hon vi är för undan och vi får tacka därför att du vill komma. Ja. Och ja som man inte där gå ett när vi är ner och det vill ja. Vi glädjer oss till att höra från där. Höra från där nästa video också för en gång. Ja, tack för det. Vi får alltså till att lära vi kommer till Tjatje och Tjatje för som nämnde ju Anne därför att snicka sig om första rosträcka ska löjas ut i handlarna. Men läget som vi tar i åren till 9 trees för Everybody Talks. You're giving me is fiction. I'm a sorry sucker and this happens all the time. I find out that everybody talks, everybody talks, everybody talks. It started with a whisper, and that was when I kissed her, and then she made my lips hurt. I could hear the chit-chat, take me to your love shack. Mama's always got a backtrack when everybody talks back. Hey honey, you could be my drug, you could be my new prescription. Too much could be an overdose, all this trash talk make me itchy. Oh my shit, everybody talks, everybody talks, everybody talks too much. It started with a whisper, and that was when I kissed her, and then she made my lips hurt. I could hear the chit-chat, take me to your love shack. Mama's always got a backtrack when everybody talks back. Never thought I'd live to see the day when everybody's words got in the way. Hey sugar, show me all your love, all you're giving me is friction. Hey sugar, what you gotta say? It started with a whisper, and that was when I kissed her, and then she made my lips hurt. I could hear the chit-chat, take me to your love shack. Mama's always got a backtrack when everybody talks back. Everybody talks, everybody talks, everybody talks, everybody talks, everybody talks, everybody talks back.
Veist du at din lærere kan bøylegge bøyligere skolebøker til din og dine viner? Får ikke alltid fotlandprøys så du kan spære flere 100 kroner. Les meira og o.fo. O til fremme for leseromkurve i førgen. Nu lakkar vi prisnar og ekvarstrykt, setusattrykt og impulstrykt vid 20%. Prislackingen ver 1. juli for allar privatkundar. Sjálvurskande, sjálvande. Trygt, hugsar om te. Psst! Men still åkorste, så først du avslåtter kring alt landet. Stadig uforløst. Inde i en lysende skær står jeg her, ligesom du er jeg barn af natten. En silhuet bliver til flere. Nu står vi her, ligesom vi er de børn af natten. I gaderne stormer vi frem, i byen igen, igen. Vi sætter broer i brand, vi finder aldrig hjem, igen. I gaderne stormer vi frem, i byen igen, igen. Vi sætter broer i brand, vi finder aldrig hjem, vi er børn af natten, yeah. Inde i en lysende skær står jeg her, ligesom du er et barn af natten. En silhuet bliver til flere. Nu står vi her, ligesom vi er de børn af natten. I gaderne stormer vi frem, i byen igen, igen. Vi sætter broer i brand, vi finder aldrig hjem, igen. Inde i en lysende skær står jeg her, børn af natten. En silhuet bliver til flere. Børn af natten. Läs som tar det här till Burn of natten och till Panama som är konstnären att prata namn. Vi checkboard och är inte så väl manna i det. Det kan med landa vara orsaka av produkten som nu är igång. Men där som jag finner vi checkboard här på inte är Johan Eli Polsen och Berger Dattger för jag har just Huxa och SO. Och det som vi får checka om det till först rosräcka ska löjvas ut i handlarna. Och vi lägger bara inte vägen och vi börjar till Berger. Ja, SO är ett vinstavvänt ungmannafälla
och tog även rösträcka så inte näka som vi mäter som ett tydningar mycket mål till att kunna ta politiska stöd till. Men vi har då haft ett öraskifte en fond här där mötte Adrian Limmer och här visste sig så hur Limner eller kvar meningar Limner hade. Om det helt när Limner helt till att det vill lägga finns det öl och vin ut i handlarna men att Rosan framvis ska vara till. Tanken att han för hetta att det är dejligt att kunna köpa sig en öl ett annat flaska vin att vi burgar någon till reja buffen eller fisken någon utan att det ska vara för nökstroj och det som så ja och det som halta man ska ha öl och vin ut i handlarna men Rosan framvis ska vara till om det helt när lim någon. Resten byggt upp och i antingen att vilja varva det rosträcka sölna eller att avtagarna fullkomliga och köra sölna ut i handlarna. Vi samt om ett så och till det här vi skulle inte föra mer restriktivan rosträcka politik. De som fyra att varva det rosträcka sölna de ser att till en arbete tjocken som samfälla och att jag inte like någon att minka om alkoholnöslarna och syrja fyra att man helt fram vid tog gav minst någon här i utskottet för rösträckasöl för till att för till vitcher tjör rösträcka missnöjd där att vi helt brukt jag väl pass det och här är vi inte att för andra land men vi har samståndstans råplagan och för vi rösträcka missnöjd men det är en par av så här diskussionen i här därför inte kommer sån där in på nu. Tansätta människan till om att avtaga rösträcka sådana förkomliga till pitcher att personliga frälse. Här till en par av så som ser att landet ska inte avgöra kväsla och rösträcka och hur snacka rösträcka en dräcker. Men det är inte förkomligt ansvar. Vi är man häver rösträcka sådana. Det är mer att man mer mot gärna större liberalisering än man färdigt ut i handlarna. Ja, tack för det, Berger. Jan Eli? Ja, och jag också meningarna och kollat vad det där. Särskilt att jag är ju be liberal och högervänt. Man har hotat att säga att brännaren är iväl så läs som det nu är. Man måste ju göra läsarna där. Men jag vill säga Marloton, vi nämnde ni också, vill så ha gärna hade det handlar till att folk med och grejer så mycket för att ta så själv om det vill ha det så lite att det vill inte få den och det blir det handlarna. Men min personliga mening så tann är att om det blir kort i handlarna så halt jag att det som är starkare i vin inte borde komma ut i handlarna och det kan vara en monopol så att vi så Rosan är med en öl och vin kunde gå ut i handlarna. Och en som vi ska rätta när man hejda att han för ett förräng så när folk inte kom fram äta så låt inte stå och starta folk i egen helt den tät så till vet ju så alla som det finns medel någon att till inte blir testat att det kommer in en handel att köpa sig en pils eller vad ska vara att man helt hävd om tjuvne det är så det alla flest och jag också i har att man men så är så onkel smart så ser hivin att vi har kollat det i handlarna så är det nämligen att det vet så alla och vi kommer att ganga fast i handlarna och köpa det men det trycker inte på att det är så jag tröttla allt som det är allt. Ja, tack för det. Berger to hej också lite chat Jan och to blev chat live vid testen skulle säga. Ja, jag har inte kommit runt om det viktigaste att vi har så här trutcha meningarna som är spjattar med limnar och är så och vi är ju att vinstravänt ungmannafälla till det här vi fokuserar på den vinstravänta politiken och det är inte som så några grejstöva som vinstrarörsel jag kan ta in här till rösträcka politik utan det är att vinstrarörslan eller arbetarrörslan alltså en värd han som faktiskt börjar i det här som är avfallsrörslarna här man sa för går ölsöjande knappar ölsöjande att det var en stor trouble vi alkoholmissnösla sälja mittlen arbetare som fick löna sig och får att dricka till nej var så stort att det var en väver ut ur alltså röma bort från alla nejna och ta var det sälja kvinnorna kvinnorörslan till arbetande kvinnor som tog sig samman till att organisera och skipa fyra att man fick en avhalsrörsla och här var det så är politiska figurer uppe i mynten att nu var Pedmodam
tar vi en form av januarflasjen han rørte ikke vi brennevåen. Og det var ikke til at han helt var en sint eller noe sår som man kanskje husker ut det at man hører at nei, ikke, at man ikke drekker på grunn av atvinner og årsøkene. Men det var i solidaritet vi tar familiene som virkelig hadde tropeleggere av at mennene gjenko fotler. At han har arbeidstøy. Ja. Selv om der hadde bøtene for syrja hjemme. Så Vinstraverørsland hever, arbeiderørsland hever traditionellt et nek vi avhaldsrørsland gjør. Ja. Men hvis du så får at den første spørningen til vi får uttrykke ut i handlene, kan det ikke mulig for å vise at det lettere til bøtene og ungen som er under å få fædre som uttrykkene? Det med det slett ikke. Det er sånn at loven eisen brøtt angangen til som arbeider i handelen, og eisen vi sigaretten, det blir ikke lov å selge sigarett, eller arbeid i handel og selge sigaretter hvis vi er rundt 18 år. Det er det samme galtande hvis vi rusrekker til i handelen her, og det er man kan gå ut fra at folk som jobber der, folk som arbeider og server, at det er fyllt sånn nåsetting til at ringat føringene en handel hvis vi det blir rusrekker løft selv til de handlene her, så vil det gjøre seg vi tar med treitene, hvis det ikke fyllt jeg tar med treitene som her vi er hjemme, så misser det går søleløyve, og det er så mye alvorlig det er trygg vi ikke nega torre för att spela vi så det då inte så att det var en tropplage att kom in att köpa det var inte en tropplage att så onkel kan köpa för det ger det så startar under rosen där där och jag ser att någon förrän tryck vi att för att det var vanliga arbetare som inte är några pengar så tryck vi att till att kopp för han kanske att han kan färra och köpa sig sexuellt han ska leva sexuellt och sen för han ska köra långa väg för rosen och köpa och så köper han en kassa att han är där och jag vet ju att det var druckit sexuellt så är sexuellt så gör det man har tendens att dricka det så jag tycker att det kommer mycket om alkohol med nösteln och förr och vet jag kallar det handlarna ta så att brännvin helt inte ska komma ut eller jag kärda låt kanske kan näga komma ut därför Berger Katel tog med det vid jag tycker man kan hitta efter när vi alltså röjning det är ju ett förbrukte som är ute du har cigaretter i handeln någon och här är den sannrönt att det som är under arjan de antingen släpper det att köpa omständigt eller få det faktiskt att köpa för sig och tantroplägen han vill själva vi är ju för direkta till rosträcka visst det är tema för rosträcka ut i handlarna men jag har alltid inte att det är ett helt gott argument emot att få det ut i handlarna tog att han auktoriteten han personen som gånger och köper för folk, hvis man skal inn at det diskusjonen, så er det en autoritet som som skapar nok så stor popularitet rundt om en person som kanskje det skapar et skapt sosialt mønster at det er en her som går og kjøper fire folk og om det er så i rusen eller i handelen det vil si at han personen han får vel større makt hvis det er begrenset til at man skal ned i rusen så skal man bare knappt lese av omkring som kan køyre for seg i stedet for man bare stender i SMS og blir omkring som er øyne å kjøpe for seg vi er jo helt sikkert vi kommer til å tro på det min personliga mening är att man ska ha öl och vin ut i handlarna här. Men det kan jag inte säga för SO. Självt om det är om det är helt av liv som håller det. Det har vi inte tid några grejer stöv ju. Och det förnämmer jag helt inte vid att låta göra närmast framtid. Ja. Om vi nu så hittar efter Danmark. Där har vi ju bäge rosträck ut i handlarna och till att man som 16 år gammal långt kan köpa öl och vin. Kan jag hålla tid med det är att den som föringar skulle fyllt upp på eller hukt bort ifrån. Jan Eli. Ja, öl och vin jag vet inte för vinen. Jag menar att från 16 till 18 har man redan köper öl upp till 5,8%. Men inte starkare än det. Så man säga vinen är så som det som brännvin ger och det är så upp till så kan 18 år och försöka köpa det. Men att det för att göra som besäkrar till Danmark här är det så bränner vi ut i handeln alltså här ständer allt fram och tar sen ända till röjliga tojel där en avtal för själva allt ständer fram ja men att nu var det också vi ungbarnafällen i Finland i söster och här var så att du kan köpa öl och vin upp till jag tror inte säga men jag halta 12% är det allt ja vackvin det kan gott vara och det kan du köpa till klockan 12 kvällt ja så att han tog så stångte handlarna att sälja spiritus och ta kom du så bara köpa vanliga varor och jag vill ta på man kopiera något av samma mönster till varje
Men här var så 18 år aldersmarka. Här halt så sliga. Färra ner 16 år. Köper öl upp till 5,8%, 16 år till allt ger mer rymligt och försök makt till att det är vi att hvis man det alla flesta 16 år gamla i förrjun det är dräcka. Onkel ska köpa det hvis för det inte för äldre köpa det så att gärna onkel andra som kanske inte behöver vara en go kamrat som kanske tar inte ja men här är några rätt kronor. Jag kan köpa ett öl för det men så får jag pengar lommalat. Så jag menar hvis man kör ner 16 år så trycker släpp undan till troblagan att det faktiskt är börsinga vi bränner i förrjun. Ja, men det är en potentiell vante för att aldrig så minkar än längre att det är nu det 14 år gamla eller 15 år gamla som börjar dricka ta. Nej, det tycker vi inte så det har så inte sett några när i Danmark det är inte att det så visar att det 14 år gamla här dricka så nog väldigt nog att dricka väldigt nog men till hela tiden danskar har en öl- och pilskultur som förringar inte har och det tycker vi aldrig det kommer få om det här så kopiera lagen att det här med sänder ut till förr. Det tycker vi inte. Tack för Jan Eli. Bergvärn, till det så kan jag hålla tid om allt det. Spurningen var om vi vill lacka aldersmarschen till 16 år. Ja, vill jag det har vi slett över 20 i SO. Men hvis vi får vidare det så vill vi gärna haft vetan från vi kommande mynteläkon och fagbötkon som då att mäta om kvar avlänkar till har haft vissar. Bäg om kvar att dräcka mera och ja, mist det här men det är liksom ta tydningar mest att det är om det är för att dräcka mer auto. Ja. Vi vet att locken inte hacka allt smart. Alltså det är den ena som står vi tar innanför det. Super. Tusen tack för. Ja, men hvis vi så färra efter till det här vi att köra det ut i tar vi köra det ut i handlarna. Det som jag ber nu måste jag try now där. Ja. Ja, mer. Ett land. Ja, nej, det stänger jag upp. Det är så där det är så far vi bor. Det som jag skulle spela om det här. Det har vi en gång skrivit ner kommer tankar om det banken. Jo, här var det. Ta i rusträcka så kommer ut i handlarna. Har kvart med tid kan hur kan det här avska prisen av rusträcka. Till att vi vet att ju förvin att det är sera dåligt för igen. Emot till döms Danmark. Kvart Janel katt ett två metingar och vad kan hända i prisen? Ja, det är uppfull överskap till hända av prisen det är nu lagt inte som avsätter så prisen men rosa vill stadigväck av en omsättning om rosan inte vill han som kommer att sälja i första ända så kommer det stadigväck vara en omsättning här där du har en fackbok sittande inne som verkar att snacka om och reglera priserna och det har varit man att för det har vinstramande till så här och en öjlig avtalad grej och ta gärna är brännande säkert inte så böjligt att komma fram med att men det skulle ju se att det är så men jag tryck vi och därför det handlarna och lagt in och sätta en pris så tryck vi står kapping och priserna jag tryck vi inte några handel för att sälja det dyrare så släppa där jag vet och det här kommer att vara från EU och i Rocklands som gäller i alla förrån stad vi lagt in som kommer att sätta prisen om det är så att bilarna så att det är ju en nämnt som sätter prisen det är prisen blir överskattat tycker jag. Ja, very good. Alltså en verkligen komplex diskussion av det om prisen för att minka lite eller man för upp för ut i handlarna. Alltså omedelbart för att man tror till att det växer ut i handlarna så får handlarna kappas vi kunna och lacka priserna. Men det vill vara en vanligare vara. Nu är det som Jan Eli säger att det är lagt inte som häver sista året innanför akkurata och tog alltså det här är en politisk spaddamer och det kan vi också ringt att se men jag tycker inte att prisen för att lacka om man går ut i handlarna. Ja, det tycker jag inte. Tojan hon via färra men det är till för lucka en sista vi mission part vi ber att här Jan Eli. Ja, som jag har sagt så är det också inte 100% enig om detta men min mening är så att öl och vin skulle komma ut i handlarna. Det skulle inte stanna klart framme med en sån cigaretterna samt att för skivna. Och det kan kanske stanna en liten reklam att lohoren eller det är att rosräcka fast här. Det är inte bara några start, inte några allarbande. Och jag vill säga att det är för bara en början när det ligger. Jag tycker att man kommer, man vänjer samfället späckligt upp. Vi att det heter till först och så tycker vi att man kan efter någon öron köra brännvin i ägstnöd i handlarna utan att vara manche för det att det är för att några mest lösliga arbetsning kan det är det. Ja, tack för Jan Eli.
Bergur? Ja, kan jag visa att vi en land vi större ojana här ökjust rustekka Nysland och det är ett gott argument för att strösta mot ojana någon och det kan så göra vi kommer vinna politik utjämning av politik. Vet jag så för inte bruka mer orske på att ta stöd till den spårningen här på utan så att det är störst insteg från lämnon. Lötne så är det fokus som vi har att det är fatakradöm i förrän och vi för att arbeta vi fatakradöm och vi om vänstra vänton ävnon. Därför är det också högsta prioriteter så akkurat detta ävne för nog inte att komma vet inte om hin ungmannafällen att alla säger profilerade men det kommer kanske inte vara det främsta för akkurat så. Ja, tack för det Tibar. Det var sån spettle. En lösning. Nej, helt att lavermässing. Han säger att ovjanne skapar större missnöje. Jag tycker inte det är ovjanne men jag tycker vi arbetslösa det sa man och ta kreppan väl till arbetslösa var faktiskt för att dricka rinkast. Till arbetslösa som skapar störst avgärna. Och här vill jag bara vänta det till att hvis man inte har analysen till högre av samgånge så har du inte något starkt vindlöv och så har du faktiskt mer arbetslös och tar vi dricka röj värre bara lägga få på plats. Ja, det var så stor i hästjärgen och det var så där för första timmen här i Obanlies och vi var efter 18 tiden. Everything black and white. I feel dizzy, like my fucking head is full of dynamite. Jump in my Mercedes, but it isn't quite driving right. I don't get it, I'm not drunk. A million people in the place and there you are. And I was like, some girl talking, sounds like fucking white noise in my head. Everything's spinning, you're the only focus in my lens. I don't get it, I'm not drunk. A million people in the place, but you're the one that gets me like stupefied. Now I got you here, I'm unwrapping you slowly. Another button and some more of you is showing. And it all started with how my name is. Whatever you call me.
Veist du at din lærere kan bøylegge bøyligere skolebøker til din og dine vinner? For ikke alt av fotlandprøys at du kan spære flere 100 kroner. Les meira og o.fo. O til frema for leseromkurve i førgen. Nu lackar vi prisnar og ekværstrykt, setusattrykt og impostrykt vid 20%. Prislætjingen ver 1. juli for allar privatkundar. Sjálvurskande, sjálvande. Trygt, hugsar om te. Psst! Men still åkorste, så først du avslåster kring alt landet. Everybody get up. Beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve vi Førja ungdomsra og Froskaparseder Førja. Beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve vi Førja ungdomsra og Froskaparseder Førja. Velkommen til Sætnatuman i Beinleis og Rast 2. Om den andre løte får vi noen gestur ur dramaverstanen og i havn. Men når vi får der inn, så får vi at spela et le. Der vi er Paradise til Coldplay. expected the world
Hallå. No. Nu har vi finnet... Forskjell. Vi har finnet Truja Gjester i studio. Velkommen dit. Vi har bare presentert dere. Ja, jeg heter Anja Skara og jeg er 14 år. Jeg heter Carita Zachariasen og jeg er 13 år. Jeg heter William Berensen og jeg er 13 år. Og de kommer fra Dramaverstaden. Hva det sier? Hva gjør det? Altså, det som gjør det er at vi lærer oss på kjønnerk. Vi møtes en av vikene her som vi der sammen i 2 timer og lærer å være paddle og kostere. Ja, lærerne er bare fokusere oss og alt mulig konsentrere oss om det er å være paddle først. Og er det alle sammen jenter og dranger? Ja. Hva spiller de som jeg leker, eller mener de bare? Jo, vi spiller leker, og det hadde vært størst hesfer. Vi spilte i åker siste leik helt over 25. mai. Var det alle tror vi? Ja. Hvordan gikk det? Jo, jeg helt tjekk ordentlig godt, og vi dødde jo et ordentlig godt eisene. Hvordan lenge har de vært, eller har Ginjo i Dramaverstaden? Jeg har gått 5 år. Ja, helt med 50 år. Ja, jeg har gått 2 år. Jeg har gått 2 år. Hvordan spiller det til at det har vært så stort, eller hvordan bestemmer det ikke når man får å gjenge til drama? Det var helt lite. Her mamma min nevnte for meg at jeg kunne bli gjenge til drama da. Men jeg tok meg alltid sammen og skrev meg opp til listan, jeg gjenka. Så nå for 2 år siden så var det en gentleman flotje, hun gikk til drama, så jeg ville gjerne prøve det da. Jeg har alltid interessert meg for kjønleidje, men det var ikke for 2 år siden, da var det 2 gentleman flotje som ble gjenka, og bo med konvikten og så for det. Jeg har alltid vært nok så interessert over det. De nok så vel at Badgemoen og Sysnabann kommer har gjort rannig på større drama, så jeg skulle bare bli. Og det er negativt at holde fram ved, altså, inntil de var vaksen? Ja, så var det. Ja. Leikeren som du spalte, hva var det for en leiker? Det var om en jente, og jeg har Tiltor, som skriver i en hjemmesøye, og jeg har chitchat. Og hon avgjør så at møtet tog hun skriver sammen vi, som hun ikke visste for hver. Og det i flasjen hun kjenne, hørte avværende om at hun ikke skulle fra møtes for henne, men det gjør hun så likevel. Og hvordan er det? Det stekket henne ved at faktisk slippe av henne, og hun visste ikke hvor det var, og så tog ikke alle pengene fra henne, og så at henne for det, så det årsaket at det var vidt, og så ble hun veldig sur, men det enda helt godt. Hvordan var vi i leikene? 16? Var du 16? Nei, og du var 14. Ja. Og hvordan var det så? Er det så ødt med vi av dramaverstaden? Nei, det er alltid spørsmålen fra 14 til 16 år. Ok. Og er det noen aldersspråkere som er eldre enn det? Ja, det er vaksen. Det er fra 16 til fors. Ja, ok. Så det kan være helt vaksen. Og er det noen, nå er jo mer bei og Adjan og Lujan, og er det flere som er jango vi okken? Vet du det? Vi tar faktisk aldri en tåse ut her fra vaksenmabelten om. Ja, det venner ikke samtidig søt? Nei. Men vi tar finner vi videre fra drama der, at her er det noen folk er reisende. Ok. Men tar det så færdig vending, altså hva gjør man så? Altså stiller man så bare paddelen, eller er det noen øvelser til å gjøre, eller hva så? Ja, altså vi begynner ved å gjøre øvelser, og det kommer helt forskjellige. Og så til dem så sånn om vi da finner et manuskript, så stander vi et øve manuskript og sånn. Og i begynnelsen så er det bare øvelser. Her vil jeg ikke fokusere og være av paddle og få oppmerksomhetene og klare til. Men så får man skriftet og lese til velgjøkenen og begynne så øve. Så det er en nødvendig leker per år? Ja. Hvert år? Ja, når det er flere. Ja. Ok, og hver gjør jeg så leker? Altså, hjelper sitt at jeg skriver et manuskript eller få det der? Og i år var det så at vi finner et fra en dansk skriver, og vi så sammen omsette. Men annars er det leker som har vært spalte for til dømes. Ja, och när släpper vi improvisera och egna like alltså. Vi får en server och så skulle vi så bygga vidare för att och göra manuskript själv. Så. Okej, men så det är alltid också känt. Det sitter inte att finna på och nytt. Nej. Det är det min ingenjör, men det tänker vi inte till. Nej. Så vi får omsätta en annan like. Take the link att vi. Jag bygga en like upp. Ja. Alltså om vi skulle finna bara helt egna like som man först finna sövna och bara samt om vad det ska vara och så gärna bygga det upp och få en välskriva igen. Hur snägg vänner har dit?
Vi tar en. Och hur snyggt är det? Jag arbetar vid fyrstan. Så det är ofta här om och är synd mer och synd minne. Men det är som oftast här om. Hur länge är det att hålla framvisning att lite nå i vuxna och välkänna? Ja, jag som är för att nå något slängt det. Ja? Det är spännande mig. Alltså, hur först gick jag dit då? Kända. Jag är inte kända. Och jag är inte 8:e. 8:e, okej. Men alltså så är det ett kött liv i folkskolan faktiskt. Ja. Och så skulle det ganska minna om skolan. Och att det så vara här hemma alltid och vänja. Drama. Nej, jag är med flytta till Danmark här. Alltså någon folkskolan. Men här är att så är för en skola här kan lära om journalisterna. Jag är allt mer direkt av student och allt mer har drama i synen. Att han att ha vet i kört. Nej, jag är inte säker. Jag säger om att det är färdig en dramaskola. Det är Bachelor runt affären i en och flyger faktiskt. Och det har också i marschen pro. Alltså utomland. Du kan inte ta i färgerna. Jo, utomland så. Okej, det låter spännande. Alltså vi också om. Nu provar jag att personligen ta en för folkskolan i München där 15 år eller så. Och det var otroligt ringt att låta vara via Flenna. De står hur klar alltså är det ringt till nästan? Ja. Jag lär mig det. Då väl att vara seriös men det var det ringt till början. Ja, och så jag släts någon. Till dem så här spelade jag och Carita bästa vinkoner. Och här var det ringt att stäcka Flenna sen. Så de var så ska jag gång till när. Hena nog stått en roll så ta jag skulle se stått lite och ta mig inte måste vara seriös ta svära ta var det ringt celebrera men vi finns det lika. Ja. Men det gick fram först när det Ja, det gick. Nej, det var snackat det som jag säger. Hur vi tycker är det fler dungeons? Ja, men dungeon är det gentle. Snägg är det så snöglanda? Vi var 4-5 dungeons. Och är det lugga trubbel att titta alla massna? Jag har alltid trubbel faktiskt. Ja. Man börjar först av länderna och så stäcker man sig efter. Och det är akkurat till typiskt att man inte släpper att lända tar allt knappt näxt åt ända plier. Ja, det är det. Men hur fungerar det? Ta sig via lärare till kom och hon säger till att detta ska ju vara liot. Och hur fyra gånger i skajen så är det att börja ta en affär i kvartalet september eller så och så kör det till maj. Ja. Är det så angevändning nu? Nej, nu är det som ja. Okej. Och det är chill och free för att eller det läxor Lucas Labad. Alltså det är chill. Nej, alltså liksom det läxor början. Men så tar jag så ska en man i färn ta börja det chill så att. Ja. Alltså det är som vi skulle så det känns det dejligt att lycka för free men man får alltid sakna av reaktionen de första efter så. Men alltså är långt att bli saknad efter men det är en bättre master. Och kunde ni öll vara vi? Alltså kunde ni öll komma gänga till drama? Alltså en och kan väljas till. Det är halt det som till flesta släpp in. Det är också vi en bojliste. Men till flesta släpp in. Ja, det gör det. Okej, om du inte bojliste så släpper ut. Ja. Och om du bojliste så ska man till och runt för att släppa in eller så är det att de åker Jevis ett så standard det allesammans till nästa fredag. Okej, är det omgått jag näga för att vita igen? Alltså du är inte något går eller att du är så special, like, du kan inte köra vi? Nej, till läsa. Okej, man lär det ordentligt väl. Ja. Jag också säger kvar är drama hos dig. Det ligger bänt vid Symjötna uppe till uppe i Holse. Ja, lite det i huset. Ja, eller det är lite svart hus. Det är ett svart hus vid Regentätje. Och så sända är skilte vid dramaversionerna och här är också två masker som vi hade ett ägla och ett kött. Ja. Passar det inne, det ser röda picka lite. Det ser lite ut, men det är större då man kör inne. Ja. Är en paddler här nästan? Ja. Men det är hade framfört här inne nästan. Ja. Okej. Och är det plats för bäge alltså paddler och Oscar och. Det är plats för det är en paddler och så är det Ultrush Oscar. Okej. Och onkel sitter syna om det är mer smedjen. Och är det ofta det att det är fullsatt? Ja. Det är det. Ja, det är flera syningar eller bara en. Det är andra. Ja. Och när flera och när vi men det är och när ska vi till journalisterna till dem. Ta får vi som oftast två, en framför dramaversionen och en stämning. Så vad är det här journalisterna? Det är ta flera långt komma som mötas och så skulle det spela journal för corner och så hade vant en like till att visa framför corner. Alltså är du förjon eller? Och landa och i förjon. Men så stäver så vart förjon. Okej, du vill ofta vilda? Nej, nej. Har du vilda? Nej. Känn. Hur ofta är det så stunder?
Kort år alltid. Jo, det kort år, men det är inte alltid man får in. Okej. Men så för att till dramaverkstad. Ja, som vi sa det ser rätt lite ut, men hur är det här omstående? Är det går omstående eller kommer det gott för större eller bättre stand eller hur så? Alltså huset är gammalt. Men så säger jag, men alltså det har det gånger gott chock när vi är inne alltså. Här är någon plus för oss. Ta ut är fyrstan folkar. Så är det någon plus. Men om när det ska spela en like så är paddling ganska sent lite. Men vi klarar oss. Och att det färdigt så utanlanda nästa sky vid det där? Nej, vi vet inte. Nej, får det vid nästa. Men kan vi sjönda oss någon och jobba till förra och sort? Till äldre, till framför det här, ja, det är det kan gå för att alltså vi kunde färra och leja på att vi vilja. Men så är det pengar och sort. Och vi tar ofta bara valt att vi är samma. Löser bättre. Ja, som oftast. Och kunde det anbefalla folk för att välja drama? Ja, det är helt säkert ordentligt lätt. Jag läser man lär att vända mer frier om man smäger in och jag kvar på last ordentligt det. Det tror jag bättre. Ja. Och kan vi drunchen är helt druncher ofta sen det riktigt för på sort. Är det ett problem? Inte mer i alla fall. Jag minns jag får bara leva då det kött kom. Jag kunde spoja över faktiskt. Och hur ser så vis man de som är nu januari och jag har hållit på igen. Jag vet inte drama så kan det ta jag mist såna igår eller. Ja. Ja, det tycker jag. Ja, så. Det så att man lär den något kött. Ja, så ska jag bara vänja upp eller vad? Ja. Nej, nog. Borde vara pröva på det här. Ja. Nej, så att jag har haft min en huvudroll i en affär. Men jag gör like. Ja, jag är så bra jag like. Det var förfärligt. Det har stått lite men det var inte så gott av det. Det var 5 minutes of fame. Ja, allvarligt. Men tror vi vill tacka dig för att du kunde komma på. Det var lyckligt att ha dig igång. Och det är nog det ringste gesten vi har haft. Ja, bra visst du. Det klarar jag nog väl. Snacka ärligt då. Ja. För inte att gå ett när vi drama någon. Tack. Och ett som att tid var så blev vi och så hade vi för att bli tickon och jag tänkte sanns tid yngste. Och det var Demons to Imagine Dragons. When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold, when your dreams all fail and the ones we hail are the worst of all and the bloods run stale, I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come, this is my kingdom come. When you pull my key, look into my eyes, it's where my demons hide, it's where my demons hide. Don't get too close, it's dark inside, it's where my demons hide, it's where my demons hide. Curtains call, it's the last of all. When the lights fade out, all the sinners crawl, so they dug your grave and the masquerade will come calling out at the mess you've made. Don't wanna let you down, but I am hellbound. Oh, this is all for you. Don't wanna hide the truth. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come, this is my kingdom come. When you pull my key, look into my eyes, it's where my demons hide, it's where my demons hide. Don't get too close, it's dark inside, it's where my demons hide, it's where my demons
Men still åkorste, så først du avslåtter kring alt landet. Nu lackar vi prisnar og ekverstrykt, setusattrykt og impostrykt vid 20%. Prislackingen ver 1. juli for allar privatkundar. Sjálvverskande, sjálvande. Trygt, hugsar om det. Veist du at din lærere kan bøylegge bøyligere skolebøker til tøyn og tøyne vinner? For ikke alt av fotlandprøys så du kan spære flere 100 kroner. Les meira og o.fo. Og til fremme for leseromkurve i førgen. This town is colder now. I think it's sick of us. It's time to make a move. I'm shaking off the rust. I've got my heart set on anywhere but here. I'm staring down myself, counting up the years. Steady hands, just take the wheel. And every glance is killing me. Time to make one last appeal for the life I live. Stop and stare. I think I'm moving, but I go nowhere. Yeah, I know that everyone gets scared, but I'll become what I can't be. Oh, stop and stare. You start to wonder why you're here, not there. And you give anything to get what's fair, but fair ain't what you really need. Oh, can you see what I see? They're trying to come back. All my senses push and tie the weight back. I never thought I could. Steady feet, don't fail me now. I'm a road till you can't walk. Something pulls my focus out, and I'm standing down. Stop and stare. I think I'm moving, but I go nowhere. Yeah, I know that everyone gets scared, but I'll become what I can't be. Oh, stop and stare. You start to wonder why you're here, not there. And you give anything to get what's fair, but fair ain't what you really need. Oh, you don't and stare. I think I'm moving, but I go nowhere. Yeah, I know that everyone gets scared. I become what I can't be. Oh, do you see what I see? Hade var Stop and Stare vi One Republic. Yes, vi får ikke flere gjester i studio der, så nå får jeg prate om Stoner som er om vikskiftet. Da visste jeg kvart, Essen-Stoner. Ja, det er Boar Samsons, så. Jo, Essen-Stoner er i Ronavøk, og Sondalagsstoner er fra Essen. Vi har funnet noen skrøyer frem, jeg vet ikke om du har også spennende skrønne Essen-Stoner. Jeg fant også det beint. Jeg vet ikke om mikrofonen kommer, så hardt fra. Så, ja. Det kan nå. Har du? Jeg hører det, ja. Ja, jeg hører ikke, hikka nå, her var det. Super, ja, jeg synes med landa her på en, heter Estanstøvne, at frutja kvalitet spiller Jens Marne. Ok? Ta
och stövnepaddeln. Och annars så är det en riktig fotboll där. Det är fotbollsstyrelse alla ställen. Och att jag tog så att det är DJ-show. I andra kväll, klart 12. DJ-show är det så för ung? Det är rockning vi. Men alltså, jag inte. Nu... Det vet jag faktiskt inte. Men det är ju en kaprover, men... Ja, kaprover är så lejer den. Han är som dagsställen. Ja. Och är att en riktig fotboll där. Och här är, vet jag inte hur som är näga för ung. Näga för ung, nej. Det är danser och gamla mansdans. Gamla mannadans. Gamla mannadans, ja. Först dansar mitt något och sånt. Det är det som oftast. Sundalagsställen är ganska mer för ung. Det är snart för bött, så gör forränning, hoppborger, pilsvagnar som där han är från Vera. Och här är ett kaproren, han har börjat klart 7, så tjej. Det kan du faktiskt också som jag säger, men jag vill så inte till stiger. Nej. Jag vill så värande jag har. Ja, det är också jag som är över. En gott också som har prövat att förbereda nästan. Är ett tisch så där. Förbereda? Ja, en förhindringsbana. Men så är det onkel allvarlig utfordring går jag snär så är det akkurat nära för mig att jag vill klattra och hoppa på ting och slå sunda med sånt. Så är det som försöker dister vi märker men jag har alltid inte att det är bästa det som spelar det är jo efter center efter det snö. Ja, men så är det snö och Seichan och Tuche och så förskällt. Annars så sänder jag bara här danser och GT inte till danser som är så väl. Nej, kan man dansa, ja. Det är nog inte Sean Sanchez vi spela här på inte för som kommer från till såna dans. Men kan sitta med en skulle bara smäcka lä från det. Ja, jag halta. Kan jag valde jag valde ja. Det var Jason Mraz. Ja, I won't give up. Look into your eyes, it's like watching the night sky or a beautiful sunrise. Well, there's so much they hold, and just like them old stars, I see that you've come so far to be right where you are. How old is your soul? Well, I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all my love. I'm still looking up. When you're needing your space to do some navigating, I'll be here patiently waiting to see what you find. 'Cause even the stars, they burn, some even fall to we got in life to learn. God knows we're worth it. No, I won't give up. I don't want to be someone who walks away so easily. I'm here to stay and make the difference that I can make. Our differences, they do a lot to teach us how to use the tools and gifts we got here. We got a lot at stake. And in the end, you're still my friend. At least we did intend for us to work. We didn't break, we didn't burn. We had to learn how to bend without the world caving in. I had to learn what I got and what I'm not, and who I am. I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all
if the skies get rough, I'm giving you all my love. I'm still looking up. Give me a second, I need to get my story straight. My friends are in the bathroom getting higher than the Empire State. My lover, she is waiting for me just across the bar. My seat's been taken by some sunglasses asking about a scar. And I know I gave it to you months ago. I know you're trying to forget, but between the drinks and subtle things, the holes in my apologies, you know, I'm trying hard to take it back. So if by the time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home tonight. No, I know that I'm not all that you got. I guess that I just thought maybe we could find new ways to fall apart. But our friends are back, so let's raise a toast, 'cause I found someone to carry me home tonight. We are young, so let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun tonight. We are young, so let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun. Counting home tonight. Just counting home tonight. Counting home tonight. Just counting home tonight. The moon is on my side. I have no reason to run. So will someone come and carry me home tonight? The angels never arrive, but I can hear the choir. So will someone come and carry me home tonight? We are young, so let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun tonight. We are young, so let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun. So if by the time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home tonight. Yes, hade vært fun. We are young. Vi får at enda nå halvdige. Vi har ikke mer å skrønne i det. Nei, men det var veldig, det er vel for meg som opptidgen til samme til der. Ja, vi har bare vært sin opp til protokonsert. Men det er næst siste sending faktisk. Så næst høst er vi just før. Og jeg halte vi for enda vi en ordentlig bredgjeld slipper jeg. Jo, for jeg gjør fight og har noen fight av vinninger. Ja, fight av vinninger. Så folk kan skrive inn. Ja. Og det her skal jeg svare til å ta for gjennom sommerferie. Jeg skal til min sørste produkter. Høsten. Og ja, nästan sommarferie där. Så. Nej, men
Ja, och som är för 25. Okej, det är negativt när Negativt, men det är hyggligt att släppa sända lokal. Släppa bort för att lära löta. Ja. Men ja, ta ända vid kurs av en brätje, vi får ha en fighta skra och fighta vinningar. Så vi vill melde att folk lusta. Ja. Så minst till hösten klockan 3. Lusta på Beinleis RSV. Yes. Vi tackar för det och ända vill lära någon Beauty and the Beat, Justin Bieber och Nicki Minaj. Young Money, Nicki Minaj, Justin. Show you off tonight. I wanna show you off what you got. A billion could've never bought. We gonna party like it's 30 and 12 tonight. I wanna show you all the finer things in life. So just forget about the world we got tonight. I'm coming for ya, 'cause all I need is a beauty and a beat who can make my life complete. It's all about you. When the music makes you move, baby, do it like you do. 'Cause body rock, girl, I can feel your body rock. Take a bow, you're on the hottest ticket now. We gonna party like it's 30 and 12 tonight. I wanna show you all the finer things in life. So just forget about the world we got tonight. I'm coming for ya, 'cause all I need is a beauty and a beat who can make my life complete. It's all about you. When the music makes you move, baby, do it like you do. In time, ink line, bitches couldn't get on my incline. World tour, it's mine. 10 little letters and a big sign. Justin Bieber, you know I'ma hit him with the ether. Buns out, wiener, but I gotta keep an eye out for Selena. Beauty in the beast, beauty from the east, beautiful confessions to the priest. Beast, beauty from the streets, Beetle get the seats. Every time beauty on the beat. Body rock, yeah. I wanna feel your body rock. Beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways og i samstarve vi Førja Ungdomsra og Froskaparseder Førja. Prima donna girl, yeah. All I ever wanted was the world. I can't help that I need it all. The prima donna life, the rise and fall. You say that I'm kinda difficult, but it's always someone else's fault. Got you wrapped around my finger, babe. You can count on me to misbehave. A prima donna girl, would you do
question right now, baby. Beauty queen on a silver screen, living life like I'm in a dream. I know I've got a big ego, I really don't know why it's such a big deal though. I'm sad to the core, core, core. Every day is a chore, chore, chore. When you give, I want more, more, more. I wanna be adored, 'cause I'm a prima donna girl. Yeah, all I ever wanted was the world. I can't help that I need it all. The prima donna life, the rise and fall. You say that I'm kinda difficult, but it's always someone else's fault. Got you wrapped around my finger, babe. You can count on me to misbehave. A prima donna girl. Fill the void up with celluloid. Take a picture, I'm with the boys. Get what I want, 'cause I asked for it. Not because I'm really that deserving of it. Living life like I'm in the play. In the limelight, I want to stay. I know I've got a big ego, I really don't know why it's such a big deal though. Going up, going down, down, down. Anything for the crown, crown, crown. When the lights dip down, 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 I spin around. 'Cause I'm a prima donna girl. Yeah, all I ever wanted was the world. I can't help that I need it all. The prima donna life, the rise and fall. You say that I'm kinda difficult, but it's always someone else's fault. Got you wrapped around